Så, justitieutskottets betänkande 2. Nya regler om husrannsakan för att söka efter vapen och andra farliga föremål. Ordet för anförande går först till Mikael Damsgård, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, det senaste veckoslutets medierapportering kom att domineras av att ytterligare en ung man hade skjutits ihjäl. Denna gång var det den kände rapportisten Einar vars liv släcktes allt för tidigt. Det är fullt begripligt att detta mord kom att få stor uppmärksamhet. Samtidigt är det med sorg jag kan konstatera att vi har fått vänja oss vid denna typ av mord. Bara i år har över 40 personer skjutits ihjäl i Sverige. Sedan 2018 handlar det om 170. Till det kommer de 460 personer som skadats vid skjutningar sedan 2018. Skjutningarna har blivit så vanligt förekommande att det som tidigare hade fyllt löpsedlar idag ofta inte blir mer än en notis i tidningen. Herr talman, skjutvapenvåldet drabbar hela samhället. När ett pistolskott ekar mellan huskropparna sprids rädsla i hela stadsdelar. Men det blir också vanligare att helt utomstående personer också blir direkt drabbade. Vi minns alla flera tragiska exempel på det. Skjutningarna och våldet behöver få ett slut. Och för det krävs en lång rad åtgärder för att bättre förebygga, förhindra, utreda och beivra dessa brott. En av de mest centrala delarna för att förebygga och förhindra skjutvapenvåld är att få bort skjutvapnen från våra gator. Det är mot den bakgrunden Moderaterna under flera år har föreslagit att polisen ska ges möjlighet att efter beslut från åklagare upprätta visitationszoner där polisen tillfälligt och i ett begränsat område ges utökade befogenheter att söka efter exempelvis vapen och handgranater på människor och i fordon. Vi har också under längre tid föreslagit att polisen ska ges ökade befogenheter att göra husrannsakningar i så kallade tillhåll. Även i de fall det utgörs av en bostad. I det betänkande vi nu debatterar behandlas regeringens proposition om nya regler om husrannsakan för att söka efter vapen och andra farliga föremål. I propositionen föreslås polisen ges ny befogenhet att i brottsförebyggande syfte söka efter vapen eller andra farliga föremål i gemensamma utrymmen eller i anslutning till flerbostadshus. Det kan exempelvis röra sig om exempelvis gemensamma tvättstugor och trappuppgångar. Det är ett välkommet förslag som vi från Moderaternas sida ställer oss bakom. Men vi bedömer att det finns starka skäl för att ta ytterligare steg för att möjliggöra för polisen att i större utsträckning söka efter vapen. Av erfarenhet vet vi att kriminella anpassar sitt agerande efter gällande regelverk. Det är därför troligt att kriminella när polisen ges ökade möjligheter att göra husrannsakningar i gemensamma utrymmen istället väljer att gömma vapen på andra platser i eller i anslutning till flerfamiljshus där polisens befogenheter är svagare. Motsvarande anpassning har vi sett av kriminellas agerande när polisen ges ökade befogenheter att genomsöka fordon i brottsförebyggande syfte. Det är välkänt att enskilda lägenhetsförråd används av kriminella för att gömma vapen, narkotika eller stöldgods. Det är också vanligt att andra hyresgästers förråd tas i anspråk, helt enkelt kapas av kriminella. Vi moderater har därför föreslagit att regeringen bör utreda frågan om att ge polisen ökade befogenheter att genomföra husrannsakan i enskilda lägenhetsförråd. Det är därför glädjande att se att ett enigt utskott som ställer sig bakom yrkandet i den moderata följdmotionen om att utreda den frågan. Vi upprepar dessutom vårt krav om att den möjlighet som polisen tidigare hade att genomföra husrannsakan i kända kriminella miljöer eller så kallade tillhåll också bör återinföras. Jag vill därför yrka bifall till reservation 2.
Avslutningsvis noterar vi också att Liberalerna i reservation 1 väcker en intressant fråga gällande de begränsningar som finns i regeringens lagförslag som innebär att en polisman endast i brådskande fall får undersöka trappuppgångar, tvättrum, garage etc. utan föregående beslut av polismyndigheten eller säkerhetspolisen. Vi instämmer med den farhåga Liberalerna lyfter men konstaterar också att yrkandet är formulerat så att det skulle krävas ytterligare beredningsåtgärder för beslut och att därmed, att en angelägen lagstiftning skulle försenas. Men som vi ser kan det finnas anledning att komma tillbaka till den frågan senare. Tack så mycket för ordet. Tack. Ordet för anförande går till Katja Nyberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Idag debatterar vi justitieutskottets betänkande om nya regler om husrannsakan för att söka efter vapen och andra farliga föremål. Det behövs ingen djupare analys för att förstå åt vilken riktning som samhällsutvecklingen är på väg. Och det har skett under den tid som regeringen med stöd av alliansen har styrt. Hur kunde det bli så här? Den frågan skulle regeringen behöva besvara och analysera noga. Varför fanns det inga utanförskapsområden för 30 år sedan? Varför fanns, i alla fall så som det ser ut idag, varför fanns det ingen organiserad brottslighet att tala om i Sverige för 30 år sedan? Lite tillspetsat så spanade narkotikaroten på Sigge och ordningspolisen jagade Kenta och Stoffe. Men det var faktiskt på den nivån. Och det är inte alls speciellt länge sedan. Sveriges polis och rättsväsende och inte minst straffpåföljderna är fortfarande anpassade och dimensionerade för den tiden. Regeringen upprepar återkommande att det aldrig har varit fler poliser än vad det är idag. Men det är faktiskt så att det aldrig varit färre poliser i yttre tjänst idag jämfört med då. Herr talman, vad som behövs är en enorm satsning på rättsväsendet. Där poliser får vara poliser, civila avlastar polisen administrativt i mycket större omfattning än vad som sker idag. Och en mycket större budget till polisen samt en kraftfullare lagstiftning. Men vi kan inte bara ge polisen de ekonomiska medel som de behöver för att kunna utföra ett effektivt polisarbete. Utan även ge dem det lagstöd som de efterfrågar för att kunna effektivisera sina arbetsuppgifter. Ett av dessa lagstöd är att ge polisen möjlighet att i brottsförebyggande syfte utföra husrannsakan i bostad. Herr talman, vi har idag ett tillkännagivande utskottet gällande att utreda frågan om att ge polisen befogenhet att i brottsförebyggande syfte söka efter vapen och andra farliga föremål i enskilda lägenhetsförråd. Och det är bra, men Sverigedemokraterna vill ta det ett steg längre och även inkludera bostäder. Husrannsakan är ett tvångsmedel som innebär stora ingrepp i den enskildes privata sfär. Och reglerna för husrannsakan i bostad är strikta och ska så självklart vara. Men mot bakgrund av den utveckling som har skett och det våldet som trappas upp hos de kriminella så är det viktigt att se över reglerna om husrannsakan för att stävja den grovt organiserade brottsligheten. Regeringen föreslår utökade möjligheter till husrannsakan i brottsförebyggande syfte. Regeringen nöjer sig dock med att dessa regler tillämpas i vissa utrymmen eller i anslutning till fler bostadshus. Regeringen föreslår även en begränsning som innebär att polisman endast i brådskande fall får undersöka trappuppgångar, tvättrum, garage och liknande utan ett föregående beslut från polismyndigheten eller säkerhetspolisen. Men en polisman kan ju redan idag med stöd av polislagen 20 paragraf genomsöka bilar och båtar i brottsförebyggande syfte utan ett föregående beslut. Regeringen medger till och med att dagens regler om husrannsakan i fordon och båtar fallit väl ut och används i stor omfattning av polisen. Men att det har tappat sitt värde i och med att de kriminella anpassar sin verksamhet efter lagstöd. Jag kan tycka att det borde vara mindre integritetskänsligt att genomsöka ett trapphus än att genomsöka bilar och båtar. Med hänvisning till eventuella integritetskränkningar görs även undantag för bostäder och följden av en sådan avgränsning är förutsägbar då de kriminella omedelbart anpassar sig till de nya situationerna. Herr talman, syftet med förslaget är att ge polisen möjligheter att förhindra att vapen och andra farliga föremål används vid våldsbrott. Polismyndigheten noterar i sitt remissvar att behovet även omfattar bostäder.
om det med hänsyn till omständigheterna kan antas då att sådana föremål påträffas och kan förverkas. Om nu Polismyndigheten uttryckligen säger att det finns ett behov av att kunna utföra den här typen av husrannsakningar, ska då inte polisen ges rätt att undersöka alla utrymmen, inklusive bostäder, som kan hänföras till de här fallen? Ska vi kunna få till den förändring som samhället så väl behöver för att kunna bekämpa den grovt organiserade brottsligheten, då måste vi politiker börja ta Polismyndigheten och andra myndigheters behov på allvar. Ett av dessa är att göra det möjligt för polisen att i brottsförebyggande syfte göra husrannsakan även i bostäder. Jag yrkar bifall till reservation 3. Tack för ordet. Tack. Ordet för anförande går till Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, det svenska rättsväsendet måste få verktyg för att möta den eskalering som skett av den organiserade brottsligheten. Problemen är omfattande och utvecklingen har pågått under en längre tid. Trots framgångar i kampen mot kriminella nätverk i närtid, i exempelvis Göteborg och Södertälje, växer problemen. Inte minst våldet drabbar hela samhället. Den grova organiserade brottsligheten innebär lidande och stor skada för både enskilda människor och företag, men också för samhället i stort. Den ökade våldsanvändningen är för närvarande ett av de största problemet kopplat till organiserad brottslighet. Våldet ökar i både omfattning och grovhet. Fler personer har lättare att ta till våld. Det är också yngre personer som brukar grovt våld. Ju högre upp i hierarkin en person befinner sig, desto mindre våld brukar han eller hon. Det kan förklaras med att man då redan bevisat sin våldkapacitet i den kriminella karriären. Polisen gör också bedömningen att beväpningen har ökat. Kriminella använder i ökad utsträckning skjutvapen. Organiserade kriminella nätverk verkar i hela landet. Organiserad brottslighet ligger bakom huvuddelen av den gränsöverskridande brottsligheten som innebär bland annat människohandel och narkotikasmuggling. Att ge polisen ökade befogenheter att söka efter vapen och andra farliga föremål har stor betydelse för att stoppa gängvåldet. Herr talman, regeringen föreslår i propositionen att polisen ges en ny befogenhet att i brottsförebyggande syfte söka efter vapen eller andra farliga föremål i gemensamma utrymmen i eller i anslutning till flerbostadshus. Det är ett välkommet förslag som vi kristdemokrater ställer upp och ställer oss bakom. Men vi bedömer också att det finns starka skäl att ta till ytterligare steg för att möjliggöra för polisen att i större utsträckning söka efter vapen. Polisen behöver ökade befogenheter för att kontrollera fastigheter och fordon kopplade till brottslig verksamhet utan att det finns en skälig misstanke om brott. Fordonskontroller kan vara viktigt att göra i exempelvis gränszoner. Dessutom kan personkontroller bli viktigare i så kallade visitationszoner som Kristdemokraterna förordat sedan flera år tillbaka. Visitationszonerna är definierade områden inom vilken polisens rätt att stoppa och visitera personer utökas till att gälla även personer som inte är misstänkta för ett brott. Det är ett ingrepp i den enskildes integritet som kan upplevas som stort, men som ibland kan ha en direkt verkan på brottsligheten i området. Att polisen kan använda sig av visitationszoner har visat sig ha en signifikant effekt på vissa brott. Det ska inte röra sig om undantagstillståndsliknande befogenheter som finns i andra länder. Men med tanke på den ökande kriminaliteten och dess mycket våldsamma inslag är det av stor vikt att polisen får ökade befogenheter som ger möjlighet att genomsöka personer, fordon och lokaler. Herr talman, i vårt samhälle ser vi att kriminella hittar vägar. Vägar för att kringgå lagar och regler för att fortsätta att bedriva sin verksamhet. Man kan därför anta att trots propositionens förslag som ger polisen utökade möjligheter att göra husrannsakan i utrymmen som är gemensamma för de boende kommer de kriminella att gömma vapen och sprängmedel på andra platser i och i anslutning till flerfamiljshus. Vi ser redan idag att privata lägenhetsförråd är ett utrymme där vapen, narkotika och stöldgods göms. Det är också vanligt att kriminella använder andra hyresgästers förråd för sin verksamhet
för att göra det svårare för polisen att hitta och stoppa denna brottslighet. Detta problem det är uppenbart för hyresvärdarna, vilket visas i det remissvar som Sveriges allmännytta har lämnat. De föreslår att propositionen kompletteras genom att överväga att ge polisen befogenheter att genomföra husrannsakan även i privata lägenhetsförråd. Vi kristdemokrater delar den här analysen och därför vill vi att regeringen ges i uppdrag att utreda med inriktning att ge polisen befogenhet att i brottsförebyggande syfte söka efter vapen eller andra farliga föremål även i privata lägenhetsförråd. Detta uppdrag, som innebär ett nödvändigt tillägg till propositionens befogenheter, har föreslagits av både Kristdemokraterna och Moderaterna. Och jag kan nu konstatera, glädjande, att hela utskottet har anslutit till detta förslag. Regeringen får därför ett tillkännagivande om att inkludera lägenhetsförråd i de utrymmen som polisen får genomsöka enligt de förutsättningar som anges i propositionen. Herr talman, reglerna för att göra husrannsakan i en bostad är strikta och ska vara det, eftersom husrannsakan är ett tvångsmedel som innebär stora ingrepp i den enskildes privata sfär. Men mot bakgrund av den utveckling som vi får exempel på dagligen i form av hot, våld och skjutningar finns det anledning att se över reglerna om husrannsakan när det ger möjlighet att motverka grova vapenbrott med koppling till organiserad brottslighet eller att motverka risken för hämndaktioner när sådana har inträffat. I översynen måste naturligtvis ingå en noggrann rättssäkerhetsanalys och övervägande av konsekvenserna för skyddet för den personliga integriteten. Och vidare bör övervägas att återinföra den möjlighet polisen tidigare har att genomföra husrannsakan i redan kända kriminella miljöer utan att det finns en skälig misstanke om brott. Idag vet polisen mycket väl vilka gängkonflikter som ligger bakom skjutningar och sprängningar. Riksdagen har gjort ett tillkännagivande till regeringen om utökade möjlighet till husrannsakan i bostäder. Men utifrån det eskalerande gängrelaterade våldet finns det anledning att igen lyfta fram behovet av en högre prioritet i detta arbete från regeringens sida. Därför ger vi Kristdemokraterna vårt stöd till reservation 2. Och jag stöder som tidigare sagt det tillkännagivandet som görs i detta ärende och yrkar också bifall till reservation 2 som sagt. Tack, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. Rättsstaten, det är det svenskaste vi har. Tanken om att vi tillsammans stiftar lagar som vi ska följa, och om vi någon inte följer de lagarna så är det staten med sina myndighetspersoner som ska se till att rättvisa skipas. Vi har kommit bort från klansamhälle och andra traditioner där makt och rättvisa, så kallad rättvisa, skapas på ett annat sätt. Rättsstaten är således det svenskaste vi har. Och här är det viktigt och att det är tydligt vad staten får göra. Vi har ju dels så att säga straffrätten, där vi bestämmer hur länge människor ska få sona för ett brott man har begått. Och kanske också skydda samhället i övrigt. Men sen är det den här verktygslådan, det vi pratar om nu. När, var och hur ska myndighetspersoner få gripa in i talmannens och min personliga integritet? Hemma hos oss, i våra fordon, i våra trappuppgångar eller var nu det är någonstans. Båtar. Och när vi har ett sånt katastrofalt läge som vi har i Sverige idag, där människor slaktas på öppen gata och vi ligger i topp i Europa. Det är en rätt sorglig utveckling. Jag vill understryka att varje ung människa som förlorar sitt liv i den pågående situationen, det är en förlorad broder eller syster. Det pratas om oskyldiga och inte oskyldiga. Varje är en förlust. Och vi har ett ansvar i denna kammare. Men om vi ska ändra på detta så kommer det ta tid. Det krävs enorma insatser med fler områdespoliser, det krävs fritidsledare, det krävs vuxna på stan. Det krävs jobb, det krävs skola, framgångsrik skola. Jag ser att det sitter elever på läktaren, herr talman. Och där kan jag tala om för de eleverna. Det finns ett enda vaccin
Och jag hoppas att ni är vaccinerade mot covid. Men det finns ett enda vaccin som vi vet fungerar mot elände, kriminalitet, mental istid och tråkiga, trasiga liv. Det är fullgjord skola. Det finns inget annat som är så viktigt som detta. Men nu kommer vi ner till det vi ska prata om idag. Och det gäller att hålla huvudet kallt när hjärtat kokar över av sorg över den utveckling där vi ser människor ta för sig rätt att med våld döda, hota och förstöra livet. Och det drabbar som sagt de mest utsatta mest, även om alla kan drabbas idag var som helst. Därför tycker Liberalerna att det är bra att vi nu går fram med förslag om att underlätta för husrannsakan. Det vill säga, när ska polisen få kolla? Vi har ju ett regelverk för kroppsvisitation. Det är några som varit inne på här, men det är ett annat regelverk. Det här handlar om när polisen ska kunna få gå in och det finns misstanke att jag springer runt med en så kallad Kalle, en Kalashnikov eller något annat vapen i min väska. Det är ju kroppsvisitation och min personliga integritet. Men har jag det i bilen och har det i båten, då får polisen kontrollera detta. Det måste finnas någon form av grund för misstanke, för polisen får ju inte diskriminera. Det pratar ju också vi om i både propositionen och betänkandet, att se till att människor så att säga inte kontrolleras på oskälig grund. Men jag brukar säga att om man nu ser ut som en knarklangare och mördare, så kanske man ska fundera på om man ska byta den looken om man nu är rädd att bli kontrollerad. På samma sätt som människor kontrolleras på andra skäl om man nu letar efter fågelskådare eller bibliotekarier för tillfället. Vad ska vi då göra med det som är utanför bostaden? För bostaden är ju allt sedan Magna Carta vår borg i den tradition som vi delvis har tagit till oss också i Sverige. Men nu pratar vi alltså om att få tillträde till trapphus. Vi pratar om garage, vi pratar om gemensamma förråd, tvättrum. Det är väl ingen, jag har bott i en hel del hyreshus genom mitt liv. Det är ju väldigt sällan jag betraktar tvättrummet som ett privat utrymme. Men vi vet att där göms det både narkotika, vapen och sprängämnen. Och om nu polisen ges möjlighet, som Liberalerna föreslår i reservation 1, att man faktiskt utan högre beslut. Vi måste se hur verkligheten ser ut. Vi har för få poliser. De är ute och kämpar och försöker hålla vårt samhälle tryggt. Och så möter de på människor som sannolikt är kriminella på goda grunder när man bedömer det. Men för att veta så vill man kontrollera, finns det inga vapen här? Ja, då ska man ner och titta. Då måste man ringa in och få ett beslut från lägst vakthavande befäl för att få kolla in i ett tvättrum. Att titta i en trappuppgång. Har ledamöterna i riksdagen här någon gång träffat en människa som bevarar någonting känsligt, något privat, i trappuppgången? Jag har aldrig gjort det faktiskt. Men det har tydligen ni som sitter här. Liberalerna ser därför att vi behöver vässa detta. Och jag vill undersöka, det här är bara en liten detalj. Det är en lagparagraf, vi lägger till 20b vad det gäller möjligheterna i när polisen ska få söka efter. Men vi menar på att vi borde ha gått lite längre. Vi måste ha gett polisen mer verktyg. Men det är steg på vägen. Liberalerna står bakom detta. Jag har också hört invändningen och jag tar till med den. Som Moderaterna framförde nyss, att skulle vi gå på våran linje, reservation 1 från Liberalerna, då skulle vi behöva skicka det här och behöva dras i långbänk. Då kan det här trädas i kraft i juletid och underrätta för polisen att hindra fortsatt mördande och slaktande. Herr talman, Liberalerna står ju då egentligen bakom båda reservationerna, men för tidsvinnande och för effektivitet i detta steg framåt så yrkar jag bifall också till reservation 2. Tack. Ja, enbart till reservation 2. Ja. Tack. Då går ordet framförande till Peter Löfberg i Socialdemokraterna. Herr talman. Inledningsvis då så vill jag yrka bifall till betänkandet och avslag då på motionen i ärendet. Jag avsedde helt enkelt att kortfattat redogöra för själva ärendet, men det har upprepats här nu egentligen 3 eller 4 gånger vad det handlar om, nämligen att få möjlighet att genomsöka i brottsförebyggande syfte, vill tilläggas, efter vapen i gemensamma utrymmen och liknande. Regeringens proposition upplever vi
socialdemokrater att den har en bra balans mellan behov av effektivitet men också en proportionalitet när det gäller integritetsfrågorna. Det här är nämligen hela tiden denna avvägning vi måste göra. Det som kännetecknar ett sluttande plan det är att det slutar lite lagom mycket hela tiden så att man till slut befinner sig på ett annat ställe än vad man hade tänkt från början. Och det gäller inte minst integritetsfrågorna. Inte minst det. Med det sagt så anser vi att det här förslaget som ligger i regeringens propp det är fullständigt förenligt med både våran älskade grundlag men också de konventioner, inte minst Europakonventionen, som reglerar detta. Men vi ser också att vi måste vara snabbfotade här i kammaren. Vi ser relativt ofta ett förändrat modus. Det är ingenting nytt att kriminella gömmer knark, vapen, stöldgods i närheten av där man bor och inte i sin egen bostad. Men vi ser också att när det förändrade moduset blir tydligt för de polisiära systemen för polis och de som är ute och arbetar med detta, då måste vi förändra våra regelverk. Och därför så har vi socialdemokrater ställt oss bakom det tillkännagivande till regeringen om just vinst- och källarförråd. Det är en sådan fråga. Och för att vara tydlig, vi tänker göra vad som står i vår makt för att knäcka ryggen på gängkriminaliteten. Därom ska det inte råda några tvivel. Vi tänker undanröja faktorer som driver människor att dra sig in i kriminalitet och misär. Eller som vår partiledare, kandidat Magdalena Andersson, vi tänker vända på alla stenar. Punkt. Det här betänkandet handlar om just en sådan sten, vill jag säga. Nu får man efterlängtade redskap. När ni i oppositionen kommer med ert förslag, då läser vi förslaget, vi beaktar det. Och i det här fallet, ja då möts vi också lite. Och det är det vi kanske behöver ha mer av. Det är inte så att tillkännagivanden från den här kammaren har varit sällsynta under den här senaste mandatperioderna. Men vi måste också visa oss politiskt modiga faktiskt att sätta oss ner på riktigt och försöka lösa de samhällsutmaningar som finns. De största samhällsutmaningarna. Och det har vi gjort historiskt i vårt land när det gäller energi, när det gäller skola, försvar. Vi har funnits en samsyn när det gäller utrikespolitik. Det vi ser nu då drar isär vårt samhälle i form av gängkriminalitet och skjutningar, mord. Det är ett sån fråga där blocköverskridande överenskommelser borde vara självklara. Och det är ännu viktigare, ska vi säga, att de avtal som då har vidtagits hålls och att man anstränger sig för att hedra dessa avtal. För en gång i tiden så var priset för att bryta dem väldigt högt politiskt. Idag är det som att skriva i vatten många gånger i det politiska klimat som finns. Och det är med sorg för de som får betala priset för det. Det är de som behöver politiken som mest. Det är de som drabbas av det skoningslösa våldet. Det är de som har en klump i magen av oro över att man inte kan känna sig trygg i sitt bostadsområde. Vi har tillfört resurserna. I år har vi ett förslag till budget där i princip alla rättskedjans alla delar får det de önskar. Vi har skalat upp polisutbildningen. Vi har goda förhoppningar att vi ska klara 10 000 nya polisanställda fram till 2024. En historisk bedrift. Det kommer kanske inte räcka där, men vi har gjort en viktig satsning för att skala upp den polisiära delen av rättskedjan. Vi har levererat ifrån den här kammaren ett oöverträffat antal straffskärpningar och justeringar i befintlig lagstiftning just för att möta upp mot de här behoven. Regeringen på andra sidan vattnet har inte också suttit stilla och väntat på initiativ härifrån enbart, utan man har också till exempel när det gäller 34-punktsprogrammet avseende gängkriminalitet eller 40-punktsprogrammet när det gäller mäns våld mot kvinnor visat att man är beredd att ta ett helhetsgrepp för att lösa ut några av de här gisslen som plågar oss. Men vi ser samtidigt att vi har en viss brottslighet, inte all får jag säga. Det finns en svartmålning och en dysterkvisthet i den här kammaren som är påtagligt populistisk. Vi har mängder med brottslighet som minskar
väldigt mycket positiva utvecklingar. Det har vi pratat om många gånger. Men vi ser att det går smärtsamt långsamt att trycka upp de polisiära resurserna ut i lokalområden. Där är vi inte nöjda. Trots att detta då var en av huvudskälen till den stora omorganisationen i polisen. Vi ser till exempel att rekryteringen av poliser med utländsk härkomst sker i alldeles för liten omfattning och i för liten takt. Det är ett systematiskt problem för vår polisorganisation. Vi känner en stor frustration över att avhopparverksamheten visserligen kan vara av hög kvalitet, men att den inte ligger på den numerär i stora delar av landet som vi hade önskat. Vi ser att man inte heller kan störa ut de öppna drogscener som faktiskt medborgarna förväntar sig att vi klarar av att få bort helt enkelt. Och vi ser det som flera talare har tagit upp, den allt högre luntan med ouppklarade mord. Den stora tragiken i det. Vi blundar inte och vi tänker fortsätta att försöka att göra det som krävs. Tack så mycket. Tack. På Petter Löfbergs anförande har Johan Persson, Liberalerna, begärt replik. Varsågod. Ja, vilket som. Vilket som? Ja. Älskar friheten i parlamentet. Stå var du vill. Ja, tack herr talman. Jag har bara några reflektioner på Petter Löfbergs inlägg som var brett. Det tenderar att bli så. Vi pratar om en liten detalj nu. Jag kommer återkomma till den, herr talman. Men den här breda bilden måste förtjäna ändå lite diskussion. Jag håller ju med om att den brottsligheten på bredden ser ut att minska. Man ska komma ihåg att mycket brott som begås anmäls ju inte. Det finns ju en orsak till att människor inte anmäler en hel del brottslighet, för man upplever det som fullständigt ett meningslöst, eller två, man riskerar att utsättas för nya brott om man går till polisen. Och därför så är det viktigt. Men generellt sett så vill jag påstå att jämfört med du och jag, ledamoten Petter Löfberg och jag gick i grundskolan, det var ju ett tag sedan, jämfört med eleverna på läktaren nu, så var ju vi mer kriminella. Ja, kanske inte just du och jag, men vad det är generellt. Så det har ju mycket har ju blivit bättre tack vare satsningar på skolan, på socialtjänst, på idrottsverksamhet och fritidsverksamhet som har gjort att, ja, och föräldrar tenderar att vara än mer kompetenta. Så att där är ju, det vill jag ge rätt till, och jag vill inte svartmåla, men jag tänkte bara fråga Petter Löfberg, hur vill han beskriva dagens situation? Vad har han för bild? Om man nu tycker, om jag säger att vi ska inte svartmåla och att det mycket har blivit bättre, så är det ändå att vi är det, så att säga, det land i Europa där man skjuter allra mest. Så måste jag då fråga, vad drar han för slutsatser av detta, Petter Löfberg? Och tycker han verkligen att det är rimligt att polisen måste ringa till en chef för att kontrollera en trappuppgång om det ligger en Kalle, en så kallad Kalashnikov där? Tack. Petter Löfberg, Socialdemokraterna. Helt plötsligt blev det lite en underbar filosofisk kriminalpolitisk diskussion här mellan Liberalerna och Socialdemokraterna. Och det kan vi behöva ibland. Och det behövs också lite perspektiv, inte minst de historiska perspektiven. Vi får komma ihåg det att det finns mängder med brottslighet som har försvunnit ifrån brottskartan. Vi har inte bankrån och postrån på grund av förändrade situationen. Det finns inga kontanter att stjäla helt enkelt. Det var någonting som drabbade Sverige en gång varannan dag med enorma trauman för de som blev rånade och kassörskor och som jobbade i bankmiljöer och så vidare. Det var ett gissel som har försvunnit. Vi ser också att våldsbrottsligheten i offentliga miljöer har minskat drastiskt. Och en person som blivit misshandlad kan leva och ha men för livet av det faktum att man har blivit nedslagen och nedsparkad på stan. Den typen av brottslighet har minskat beroende bland annat på ett förändrat beteende i restaurangliv och uteliv. Och ungdomar tyvärr som sitter kanske allt mer inne och tittar på sina mobiler och spelar spel. Vi ser ett förändrat modus. Men vi ser också en gemensam problembild som vi ser i allra högsta grad. Och det är de skjutningarna. Det är de problem med integration och utanförskap som leder till ett ojämlikt samhälle. Som i sin tur har lett till att vi har fått unga män som inte ser någon annan framtidstro än att söka sig in
i ett kriminell miljö för att få respekt, status och materiella fördelar. Och där är vi benhårda. Vi tänker göra allt vad som krävs för att knäcka detta. Och när vi möter er till exempel när det gäller källare och vinstförråden så är det ett exempel som visar på att vi tänker vända på stenen. Även i det här fallet. Tack, Jan Persson. Tack, herr talman. Jag tackar för det. Det är väl rimligt att vi tittar på förrådsfrågan som utskottet nu är enigt om. Men jag vill bara återkomma till den här frågan att vi håller på här och så tar vi små bitar hela tiden. Och i grunden så är vi överens om att det krävs ju poliser som kan utreda. Och Petter Löfberg pratade om de så att säga lunterna med mord. Jag vill påstå att det är staplar som når pyramidstatus på andelen ouppklarade mord just nu. Och vi får rapporter från polisfacket, vi får rapporter från polisen att man går på knäna, man orkar inte så fort det än. Man har kommit en halvvägs på en utredning, då är det en ny skjutning, man hinner inte med. Detta blir i praktiken brott som inte... Och vi pratar om rättsstaten, det svenskaste Sverige har. Men vi har alltså gått fram från regeringen då som säger sig vara och som Petter Löfberg onekligen stödjer kraftfullt. Man ser ministrarna i tv och de pratar och pratar och pratar och pratar. Och så säger man, nu ska vi gå fram hårt. Och jag vill bara fråga, vi har alltså ett sätt idag där vi tillåter polisen att gå in och titta i min bil, i min kanot eller min prinsessbåt valfritt och leta efter vapen utan att man måste ringa. Man måste följa polislagen. Men man behöver inte alltså ringa till ett vakthavande befäl i ett akut läge för att kolla. Får jag titta i den här bilen? Det är bara att titta om det finns en, så att säga, en grund. Så att säga. Vad är skillnaden på min bil? Där Petter Löfberg och regeringen idag tycker att det är bara att kolla på. Men en trappuppgång eller ett gemensamt garage. Där måste man först ringa och ha en byråkratisk, vilket kommer försinka och kommer försämra förutsättningarna för svensk polis att förhindra mord. För vi pratar om vapen som är till bara för att döda andra människor på öppen gata. Tack. Slutreplik, Petter Löfberg. Ja, vi har naturligtvis redan idag resurser om man tror att man har ett vapen i någon av de här förråden att polisen har möjlighet att gå in. Det är inte där skon klämmer. Problemet är att resurserna för att eftersöka vapen inte har funnits där ute i lokalområdet hos poliserna. Och det handlar om det brottsförebyggande arbetet. Och jag hade önskat att istället för att bara prata den repressiva sidan, vilket ju vi också måste göra, att vi också pratar om att se till att de här staplarna med ouppklarade mord faktiskt inte påfylls med nya mord. Och det görs bara genom det brottsförebyggande arbetet. Vi vet också att det avskräckande effekten med höga straff inte har någon betydelse för den här typen av människor som gör den här typen av gärningar. Utan vi måste se till att få ut det som Johan Perssons förtjänstfullt tidigare pratade om. Resurser ut i skolan, till socialtjänsten. Se till att polisen jobbar brottsförebyggande, dialogande och får underrättelseinformation och skapa förtroende i områdena, vilket gör att folk vågar vittna. Och i sin tur så kan vi också klara upp en stor del av de här morden som vi ändå inte kan. Därför att man får inte helt enkelt underrättelseinformationen fullt ut. Det finns stora utmaningar, jag tror i grund och botten vi har en samsyn kring detta. Sen när det gäller de här två små stegen då som vi tar idag så är det så att min bedömning är att det kommer att komma ytterligare. Det finns ett tillkännagivande från i våras kring det här med bostäder. Det sitter regeringen och bereder i närtid. Och vi måste hela tiden göra bedömning för bedömning. Men när vi pratar om integritetsfrågor, då måste vi ta det lugnt. Vi måste göra alltihopa med omsorg och med eftertänksamhet. Därför att konsekvenserna från alla de här logiska små besluten i slutändan kan vara ett samhälle vi inte vill ha. Och som liberal håller du säkert med om det. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Ordet för anförande går till Johan Hedin, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, trygghetssituationen i Sverige år 2021 lämnar mycket övrigt att önska. Utvecklingen måste beskrivas som alarmerande när det gäller svår våldsbrottslighet. Vi ser det när det gäller våld i nära relationer. Vi ser det när det gäller skjutvapenvåldet från kriminella gäng. Den oro vi nu alla känner är befogad. Förtroendet för rättsstaten är i gungning. På många håll är utsattheten för brott fortfarande ganska låg, men på andra håll är den desto allvarligare.
Med ständiga nyheter om nya dödsskjutningar, sprängningar och andra illdåd kryper otryggheten på oss. Denna oro kan bara stillas genom en verklig och varaktig vändning av utvecklingen. Att de som hänsynslöst skjuter och skjuter för att döda sätts bakom lås och bom. Att samhällen som plågas av denna oförsvarliga kriminalitet åter får bygga sig trygga och starka. Herr talman, det är inte genom de braskande rubrikerna som vi löser problemen. Och det finns inget enskilt förslag som kan göra att det inte skjuts. Kampen mot våldet måste föras långsiktigt och smart. Med ett stort antal verktyg, rätt resurser, ledarskap och engagemang. Vi behöver ta ett antal steg mot en bättre värld, mot ett tryggare samhälle. Det förslag som vi debatterar idag är ett sådant steg. Polisen har redan med gällande rätt ganska stora möjligheter både att göra visitationer på gatan och husrannsakan i bostäder och andra ytor när det finns skäl till det. Men det har funnits en lucka, en ganska allvarlig lucka som de kriminella har utnyttjat. Gemensamma utrymmen som tvättstugor, trapphus och källare har inte omfattats av de möjligheter som polislagen ger. Där har vapen, narkotika och andra saker kunnat förvaras. Och det ändrar vi nu. En aspekt som regeringen har missat är dock den som vi med ett enigt utskott nu tillkännager, nämligen den att även lägenhetsförråd måste kunna bli föremål för genomsökning efter vapen och andra farliga föremål. Herr talman, förtroendet för rättsstaten och våra rättsvårdande myndigheter bygger på att vi litar på att tryggheten på våra gator kan säkras, att skyldiga kriminella lagförs och att vanligt hederligt folk kan leva och verka fritt utan oro för att utsättas för brott. Förtroendet för rättsstaten och för våra rättsvårdande myndigheter bygger också på att de agerar på ett korrekt sätt, att de sätter in sina insatser där det finns goda skäl att misstänka brott. Husrannsakan i en bostad är någonting som är kraftigt integritetskränkande. Främmande människor kommer in i ditt hem och vänder upp och ner på det. Vänder ut och in på det som du bara delar med dina allra närmaste. Dina barns leksakslåda, gosedjur. Det är därför absolut nödvändigt att beslut om husrannsakan fattas på ett rättssäkert sätt. Även om husrannsakan i gemensamhetsutrymmen inte är lika ingripande är det ändå viktigt att det sker en korrekt prövning med ett tydligt regelverk där det finns goda skäl att misstänka att till exempel vapen kan påträffas. Och där fallen är brådskande ska polisen givetvis kunna gå in omedelbart. Den rättspolitiska debatten blir, tyvärr, ofta något förenklad. Och en av förenklingarna handlar om sambandet mellan repressivitet och brottsbekämpande förmåga. Och det stämmer att många effektiva verktyg för att bekämpa brottslighet innebär att integriteten för den enskilde hotas. Men det är inte nödvändigtvis så att alla förslag som innebär att integriteten hotas automatiskt är effektiva som brottsbekämpande verktyg. Och när vi tar fram nya åtgärder måste de vägas noggrant och konsekvenserna måste analyseras så att vi är säkra på att åtgärden har den effekt vi önskar. Och ibland missförstås det här som att en sån noggrannhet skulle vara till för att ge de kriminella en chans att komma undan ansvar. Och det är faktiskt precis tvärtom. Att skydda oskyldiga från att bli felaktigt utpekade. Dels för att skydda den enskilde naturligtvis, men också för att det innebär att en skyldig får lättare att komma undan om polis och åklagare lägger tid och kraft på fel person. Herr talman, läget är så allvarligt att vi måste göra allting rätt nu. Vi kan inte slösa tid på att arbeta med lagförslag som vi efter en gnutta eftertanke kan anta inte kommer ha någon större effekt för den brottsbekämpande förmågan. Jag hoppas att vi kan ta till oss i det fortsatta viktiga arbetet för ett bättre och tryggare Sverige för alla. Ett förslag som debatteras ibland, som har nämnts här idag också, är så kallade visitationszoner. Och det har sagts att det är inte frågan om någonting som innebär någon slags undantagsliknande tillstånd, men då kanske man missförstår vad visitationszoner är. Visitationszoner är ett undantagsliknande tillstånd där samtliga blir föremål för visitationer och genomsökning. Vi pratar inte om de som det finns misstanke om att det kan förekomma brott, för de omfattas redan av polisens rätt att genomföra visitationer. De som vill införa visitationszoner måste svara på frågan: vad är det med polislagens 19 och 20 paragrafer som ger polisen möjlighet att genomföra visitationer som inte räcker till? Är det så att det finns tillkortakommanden där så kan vi justera i dem i så fall. För visitationszoner innebär att precis varenda kotte kan bli föremål för visitationer. Vi pratar 80-åriga damer som har varit och köpt nya underkläder. Vi pratar om 10-åriga pojkar som har sitt första kärleksbrev i fickan som man inte vet om man ska våga skicka. Det är vad visitationszoner är.
Och det skulle kunna vara rimligt att införa det om vi tror att det skulle ha en bra effekt för att höja den brottsbekämpande förmågan. Vi vet inte om det är så, men på de ställen det har provats i världen, det här har beforskats ganska ordentligt i Storbritannien och USA, där kommer man fram till att de brottsbekämpande förmågehöjningarna är ytterst små, om ens några, samtidigt som riskerna är väldigt stora. För de här visitationszonerna ska genomföras på områden där förtroendet för rättsstaten redan är försvagat. Med den här typen av åtgärd så riskerar vi att gräva diket djupare mellan majoritetssamhället och lokalbefolkningen. Det är någonting som gör det ännu svårare att få folk att ställa upp och vittna eller till och med ens anmäla brott. Tack. Tack. På Johan Hedins anförande har Johan Persson begärt replik. Och i denna debatt som ju då rör regler om husrannsakan. Tack, herr talman. Ja, men det nämns ju en del annat, så jag tar med den. Jag stretchar på den så kallade friheten vi har i kammaren att beröra lite andra frågor. Och då var den här frågan om särskilda områden under begränsad tid där man får visitera. Och då har min goda vän och kollega Johan Hedin från Centerpartiet här då exemplet med kärleksbrev hos tioåringar. Jag vet inte riktigt om du har träffat många poliser på länge och undrar vad de letar efter. Det är inte detta, kan jag säga. Däremot så kan vi väl ta något exempel. Hade vi, om polisen får information om att något allvarligt är på gång, för polisen har underrättelseverksamhet. Och ta det här i Lund för någon månad sedan eller två, när två klaner samlas för en regelrätt uppgörelse som, ja, det är ungefär som någon scen i Squid Game. Det är ju helt otroligt. De samlas där och ingen vet hur mycket vapen, hur mycket knivar, skjutvapen och så vidare som finns där. Och om polisen då för en begränsad tid på den platsen och begränsad tid och begränsat område skulle kunna tillåta så att man får visitera de personerna, så vill jag påstå att mycket skulle kunna vara vunnet och väldigt mycket risk för liv skulle kunna sparas och en och annan person skulle bli inlåst. Det är så man kan tänka sig att det tillämpas. Det är så också det tillämpas i Danmark, där man har använt sig av den här möjligheten att på ett begränsat område, för en begränsad tid, under beslut av åklagare. Här är det inte något vakthavande befäl i polisen, utan det är ett sätt att förhindra mördandet. Och det borde också intressera Centerpartiet. Tack. Och som sagt, Johan Hedin, Centerpartiet, får naturligtvis replik. Men jag påminner om att debatten rör det här lagförslaget och inte visitationszoner eller andra frågor. Varsågod, Johan Hedin. Jag tackar för det, herr talman, och ber om ursäkt för ämnesflykten. Men en förklaring, om än inte en ursäkt, är att visitationszoner nämndes i flera anföranden tidigare. Jag känner mig tvungen att replikera på dem. Jag ska svara på Johan Perssons högst befogade frågor. Situationen är mycket allvarlig och jag betvivlar inte den goda intentionen med detta. Problemet som jag har med visitationszoner, det är främst vad internationell forskning visar att det ger för resultat på olika håll i världen. Det är inte smickrande. Dessutom är det en åtgärd som skulle ta lång tid att bereda och få på plats. Det är en avancerad lagstiftningsprodukt som inte löser problem här och nu. Och som jag anförde i mitt anförande så är det bråttom. Vi måste göra allting rätt, vi måste göra det smart. Att lägga tid och kraft på att utreda och få på plats ett lagförslag som jag inte tror på, som internationell forskning inte tror på, är dåligt använd tid av oss lagstiftare. Om det är så att de här problemen finns, vilket det kanske absolut är, vore det inte, som en motfråga till Johan Persson, mycket enklare att då justera i polislagens 19 och 20 paragraf så att man korrigerar det som Johan Persson inte tycker att polisen har möjlighet att göra idag? Det är en fråga jag vill ställa. Tack, Johan Persson. Tack, herr talman. Jag vill också be om ursäkt för att vi drar iväg här. Men de här frågorna är högst aktuella. Så att, och det berör ändå integriteten. För min huvudinvändning i mitt huvudanförande var ju ändå att människor, mina kollegor här, herr talman, tycker verkligen att det är ett stort problem om man kommer inte på tanken i propositionen från regeringen och vi sitter här och hanterar att det man kan inte betrakta en trappuppgång på samma sätt som man betraktar en bil. Och för mig är ju min bil
mera privat. Det kan ju ha ännu mer. Det kan ju ha massa kärleksbrev och underkläder vad det är som oroar Johan Hedin liggande. Och men det här, jag vill bara återkomma till forskningen, för det är klart att den amerikanska historien, inte minst arbetet i New York, så var det ju mycket, handlade ju mycket om att få ner mördandet där. Handlar om att hela tiden kunna få bort vapnen. Och just nu har vi sån enormt allvarlig vapensituation. Det är det vi pratar om i dagens ämne, herr talman. Men det här andra som nu lyftes vill jag ändå bara svara på, att det, i Danmark så tillämpas detta med full kraft. Och mig veteligen så är det väldigt många centerpartister som gärna åker till Danmark utan att känna en större risk att man ska utsättas för begränsad kontroll på ett begränsat område under en begränsad tid. Tack, herr talman. Tack. Slutreplik, Johan Hedin. Tack för det. Jag vill för formens skull meddela att jag tycker hemskt mycket om Danmark. Det danska folket, den danska maten och det danska ölet emellanåt också. Men åter till ämnet. Som sagt, att genomföra ett sånt här förslag med visitationszoner skulle ta lång tid att få på plats, och det är tid som vi inte har att förlora. Vi måste sätta igång nu och göra en justering då i polislagens 19-20 paragraf om det behövs, om det enligt Johan Perssons uppfattning behövs, vore en lämpligare åtgärd att sätta in. Det finns mycket som man kan säga om husrannsakan, både på bostäder och gemensamma utrymmen. Det är klart att gemensamma utrymmen är en mindre integritetskränkande plats för genomsökning, och det sa jag också i mitt anförande. Problemet med det är att det träffar ju många, många fler människor än den som faktiskt är misstänkt för brott. Det kanske inte är något större problem, kanske till och med en stor fördel för andra boende om polisen faktiskt kommer att hälsa på när en granne som begår brott. Men det här medlen ska tillgripas med ytterst stor försiktighet. Alla lagar som vi stiftar här ska utvärderas ordentligt. Vi ska se var de tar vägen, hur de används, vilken effekt de har på den brottsbekämpande förmågan och eventuella negativa konsekvenser. Om vi framöver ser att det behövs justeras i den här lagen, ska vi göra det precis som vi gör med precis alla andra lagar. Tack så mycket. Tack. Därmed var detta replikskifte avslutat. Vi återgår till talarlistan. Ordet för anförande går till Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, fler förslag om husrannsakan behövs, för ingen ska ju kunna gömma vapen i sin bostad, och polisen måste ha möjlighet att undersöka och få tag på vapnen, sprängmedel och andra olagligheter. Det här är inga konstigheter, men den här lagstiftningen måste ske med hänsyn till just integriteten. Men den stora utmaningen, det är ju att se till att vapnen inte kommer in i Sverige överhuvudtaget. För när vapnen ligger gömda i bostaden så är risken alldeles för stor att vapnet också kommer användas. Därför behövs det mer kontroll vid den svenska gränsen för att få stopp på smugglingen som sker av både legala vapendelar som köps i till exempel Slovakien i stora mängder och tas in i Sverige, men även illegala vapendelar och vapen. Av de här både legala och illegala vapendelarna så byggs det här ihop till ett välfungerande vapen som säljs till kriminella nätverk. Och kriminella nätverk, som vi vet, de drivs utav makt, status och pengar. Pengaflödet som förser gängen med inkomster kommer från narkotikaförsäljningen och vapenhanteringen. Vapen som dödar både gängmedlemmar och helt oskyldiga. Därför måste vapen- och narkotikasmugglingen stoppas. Herr talman, mellan 2015 till 2019 genomfördes nära 500 skjutningar i polisregion Stockholm. Där användes 444 olika vapen. De halvautomatiska vapnen är vanligast, vapen som är hopbyggda av både legala och illegala vapendelar som säljs på till exempel Darknet, men även av godkända vapenhandlare som finns både ute i Europa och i Sverige.
Enligt Brottsförebyggande rådet arbetar de kriminella nätverken med att ta över geografiska områden för att kontrollera narkotikaförsäljningen. Våld används för att hålla konkurrenter borta och att driva in skulder. Det här skapar otrygghet för boenden i de här bostadsområdena och i husen. Helt vanliga människor drabbas av den kriminella nätverkens verksamhet. Smugglingen av narkotika är det som förser nätverken med svarta pengar som är helt avgörande för att kunna bedriva den ofta ganska kostsamma livsstilen. Bilar, klockor, det finns en uppsjö av dyra produkter som säljs till helt klart skumma verksamheter och företag används för att tvätta pengarna. Här finns det enorma luckor att täppa till. Här behövs det handlingskraft. För annars pumpar det politiska systemet in väldigt många fler poliser som behövs. Men som ändå kommer vara chanslösa när vapnen samtidigt flödar in i Sverige. Den modiga politiken vågar stoppa brotten innan de begås. Istället för att bygga flera fängelser när det redan är för sent. Men vill vi i riksdagen på riktigt hjälpa polisen? Vill vi i riksdagen vara de modiga politikerna som vågar stoppa brotten? Då behövs det extremt mycket fler resurser läggas på att förebygga brotten. Det behövs en socialtjänst med resurser och verktyg. Vi kan inte ha så att unga som döms för mord nästan allt uteslutande redan har utretts av socialtjänsten. Vi kan inte ha ett samhälle där man vet vilka unga som kommer bli kriminella och sen inte har resursen att stoppa den här kriminella utvecklingen. 1 miljard som det planeras att läggas på att flera fängelseår för unga i gymnasieålder skulle lika gärna kunna användas för att anställa 2000 specialpedagoger och lärare i förskolan, grundskolan och i gymnasiet. Pengar finns, det handlar bara om vad man gör med dem. Jag vill att det ska finnas fler lärare i skolan. Moderaterna vill bygga flera fängelser. Jag vill stävja kriminaliteten, minska risken att unga går genom skolan med misslyckad skolgång. Liberalerna, ja, de vill väl som vanligt ha fler betyg och sortera ut unga redan i förskolan. Vi hör också från Liberalerna här debatten att det är ett bra hantering att försöka att inte se kriminell ut, för annars kan man bli visiterad av polisen. Är det den utvecklingen som Liberalerna ser? Jag vill att varenda unge i Sverige ska ha samma chans i livet oavsett vem de är och var de kommer ifrån. Och Sverigedemokraterna, de lever ju som vanligt i sin fantasivärld där personer som är födda och bosatta i Sverige ska kunna utvisas lite hur som helst beroende på att de bor i ett utsatt område. Vi hör också i debatten från Sverigedemokraterna att de tror att organiserad kriminalitet inte fanns för 30 år sedan. Information är att det var under 1990-talet som de kriminella MC-gängen började sin kriminalitet. Håll er till fakta. Förslaget efter förslag kommer från både regeringen och från de blåa. Men när vapen och narkotikan redan finns i de kriminella nätverken så är det för sent. Men det ekar väldigt tomt i regeringens byrålåda på förslag som stoppar rekryteringen till de kriminella nätverken på riktigt. Och med det yrkar jag på betänkandet. Tack. Ordet för anförande går till Rasmus Ling, Miljöpartiet. Herr talman,
Regeringen och riksdagen har under de senaste åren gett polisen såväl ökade medel som verktyg och befogenheter för att klara sitt brottsbekämpande uppdrag. Idag så kommer vi att klubba en ny när polisen ska kunna göra husrannsakan i allmänna utrymmen i flerbostadshus enklare än idag och för att komma åt exempelvis vapen och narkotika. Det är ett arbete och en inriktning som är viktigt att det fortsätter. Att vi anpassar de polisiära befogenheterna efter den situation som vi har. Och där gängen som har flyttat fram sina positioner måste pressas tillbaka. Herr talman, häromdagen så roar jag mig med att läsa ett kammarprotokoll från en särskild debatt som hölls här i riksdagen för nästan 10 år sedan. I februari 2012. Det var med anledning då av de skjutningar som plågade Malmö. På den tiden var det Morgan Johansson som var ordförande för justitieutskottet. Beatrice Ask från Moderaterna var justitieminister. Från Miljöpartiet så företräddes Maria Färm, Kent Ekeroth från Sverigedemokraterna. Det som är bestående idag är Johan Persson som fortfarande är med, även om det då var i Folkpartiet. Och det är väl skönt ändå att det finns institutioner som håller över tid. Herr talman, det här var en tid, 10 år sedan, inte jättelänge, men det var en helt annan debatt. Och rättsfrågorna var inte på agendan då som den är idag. Vi som bodde i Malmö och några andra kommuner försökte förmå regeringen och riksdagen att se och förstå situationen. Men det var få som lyssnade. Justitieminister Beatrice Ask åkte förvisso till Malmö ett par gånger. Deltog på sammanträde med kommunstyrelsen. Mötte Ilmar Reepalu i debatt i Aktuellt. Men det hände mycket lite. Malmö fick ingen polisutbildning som man så gärna ville ha av alliansregeringen. Man behövde utbilda fler poliser i södra Sverige men fick nej. Det hände först efter regeringsskiftet 2014. Det var också en tid när man inte blev häktad för grovt vapenbrott. När polisen tog tungt beväpnade på gatorna tog man in dem och sen släpptes ut. Och herr talman, de förebyggande åtgärderna ska vi inte ens prata om. Socialbidragstagandet ökade enormt under de här åren som alliansen styrde. Och kommunerna fick då ta över kostnaden när staten backade från sitt ansvar och skar kraftigt i sjukförsäkring och a-kassa. Och de 15-åringar som idag är i de här kriminella gängmiljöerna, de växte upp i Reinfeldts, Billströms, Sabonis och Johan Forssells Sverige. Herr talman, vi då? Har inte vi ett ansvar som jag har styrt nu i 7 år? Självklart har vi det. 10 av de 15 årens senaste statsbudgetar har förvisso varit borgerliga, men 5 av de 15 senaste har ju då varit rödgröna. Vi har gjort satsningar, men vi kommer behöva göra väldigt mycket mer. Det finns fler polisiära befogenheter. Man kommer behöva bygga ut både polismyndigheten och andra brottsbekämpande myndigheter. Det kommer också krävas sånt som högern gör sig lustig över och raljerar över. Sånt som att kommunen är aktiva, använder sig av miljöbalken för att kunna göra tillsyn eller se om lokaler används till sitt ändamål. Sånt som förlöjligas men som kommer att vara viktiga att utveckla och fortsätta arbeta med. Och vid sidan av det också väldigt många, många fler åtgärder och inte minst sociala förebyggande insatser. Med detta, herr talman, vill jag yrka bifall till betänkandet. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om justitieutskottets betänkande.